Tomma hyllrader i köttkylen i matbutiken. Sverige har köttbrist på framförallt nötkött och så har det varit i mer än ett år. Bristen har lett till kraftigt stigande priser. Framförallt köttfärsen som är den stora, den ingår ju mer eller mindre i husmanskosten hos många. Och det är det som det är. Sen att vi får mindre antalet artiklar, vi kanske får den bredden vi vill ha men vi får färre artiklar. Hur länge kommer den här bristen pågå? Har ni fått några indikationer på när det återhämtar sig? Inga indikationer, snarare att det kommer att dröja länge. Orsaken går tillbaka ända till 2018 när torkan slog ut fält där kommande säsongsfoder skulle skördas. Det resulterade i att många bönder tvingades slakta sina djur i förtid. Mattias Sedvall är 5:e generationens köttbonde på en gård i Hedesunda utanför Gävle. Jag kan slänga in foderhäcken här också. Han har både 2018 och 2023 i färskt minne. För 2023 då blev allt för blött. Jag slaktade inte fler än jag hade tänkt, men däremot så slaktade jag dem tidigare än jag hade tänkt. Vilket egentligen bara drabbade ju då lönsamheten. Men man tappar väl lite tron på att maxa när man inte har de resurser man behöver. Så att då kör man inte lika hårt året efter. Så att när det är dags för nästa år och man ska välja hur många man ska betäcka så är det nog många som väljer att inte betäcka lika många. För köttbönderna idag är köttbristen en plusaffär. Idag kan en bonde få uppemot 70 kronor per kilo. För drygt ett år sedan var ersättningen cirka 35 kronor. Men enligt Mattias Sedvall är marknaden inte alltid helt schysst och det uppstår priskrig mellan uppköpare. Och alla vill täcka upp så mycket som möjligt av sina förluster. Nej, de riskerar att bli lurade helt enkelt. Det finns uppköpare som försöker bli kompis med sina bönder och för att man inte ska sätta uppköparna mot varandra. Men det måste man våga göra som producent. Lotta Zetterlund är ordförande på LRF i Gävleborg. Hon ser stora utmaningar med att hålla jämn takt med efterfrågan på kött efter de stora slaktkvoterna för ett par år sedan. Ja, det är ju 3-4 år är ju startsträckan. Måste få ett djur dräktigt, det ska kalva, det ska födas upp. Så ja, 3-4 år innan vi liksom är i fas. Och då gäller det ju att ekonomin hänger med under den tiden. Det är just först när det blir en riktig brist på marknaden som också priset följer med. Och hur står sig priset idag? Idag är det faktiskt bra när det gäller köttet. Det har väl inte varit så här bra någon gång. Nu gäller det att det håller i sig för vi har ju många år i ryggsäcken som vi måste jobba i kapp. Men när man för ett par år sedan då tvingades slakta i förtid just på grund av fodersituationen. Ni hade också som alternativ då att ni ställde frågan om att frysa in kött. Ja, och det är ju egentligen ett kortsiktigt, det är lite grann som att kissa i byxan. Det är varmt en stund, men sen går det över. För det är ju så, om vi fryser in då, vi har en låg prisbild på det vi producerar. Och så måste vi göra oss av med mer djur för att vi inte har foder. Och lägga det på ett lager så ska ju det här lager ut på marknaden någon gång. Då hålls ju prisbilden nere ännu längre. Och då är frågan, vad blir konsekvenserna av det? Är det fler som tar beslut att sluta då? Så blir ju också startsträckan mycket längre sen. Då är det fler som behöver komma igång eller fler som behöver utveckla och göra sina företag större. Kan man ha beredskap så tillräckligt så att man klarar sådana här smällar? Ja, du får ju utöka ditt lager. Du får ju, som foder kan du ju lägga upp. Som jag kör rumbalar, där kan jag lägga upp mera foder. Mycket av det kommer att bli förstört. Det tål inte att ligga hur länge som helst. Det blir känsligare. Så att ja, det blir kostsamt att lägga upp lager. Vi kan inte förlita oss på att få mat ifrån andra länder i samma utsträckning som det har varit tidigare. Utan vi måste titta på våran försörjningsnivå i landet. Och den är ju alldeles för låg. Vi ligger ungefär på 50% försörjningsnivå. Och det betyder
det är i fredstid, ska vi komma ihåg, och utan kris. Blir det kris av något slag eller att det blir krig, då kommer vi ju inte att kunna klara av att producera till de här nivåerna heller. Och då kommer det ju att sjunka, så vi måste ju upp i försörjningsnivån om vi ska klara en kris.